Välkommen till min kanal. Nu ska vi titta på det som skrattar och förlorar. Då hälsar vi hjärtligt välkomna till ett nytt avsnitt av Den som skrattar förlorar. Men innan vi sätter igång med idiotin så vill vi bara berätta att vi är sponsrade av Spelexperten. Det är vi, och där kan man ju bland annat köpa vårt eget sällskapsspel som enligt mig då är årets julklapp. Men man kan ju dessutom köpa tusentals andra spel. Ja, precis. Ja, men till exempel Pandemic, då man ska hindra smittor från att spridas över världen. Det ligger ju ruskigt i tiden och jag har testat spela det här och det är faktiskt jäkligt kul. Man får vara, ja, men liksom sin egen lilla statsepidemiolog för en dag helt enkelt. Ja. Ja. Det är passande i de här tiderna. Ja, verkligen. Personligen gillar jag När då, som är ett liksom klassiskt spel med frågesportstuk som verkligen passar hela familjen. Ja. Låter mysigt faktiskt. Det är det. Så se till att handla julklappar hos Spelexperten. Det finns sällskapsspel, pussel och ja, men massa annat kul helt enkelt. Det är verkligen kanon. Länk har ni nere i beskrivningen. Vi säger stort tack till Spelexperten och så kör vi igång. Det gör vi. Vad heter Borats pappa? Farsa Baron Cohen. Hur gör man en nunna gravid? Hemma knullar henne. Nej, men vad fan. Ja. Ja. Vad äter kannibalerna hemma hos familjen Weise? Chili con carne. Naughty, naughty. Det är chili con carne. Vad sa den svenska roboten när han blev slagen? Nej, vet jag inte. Aj. Men vad i... Alltså, vad i helvete? Det är så dumt! Det är asmart! Ja. Smart! Det är smart! Vad heter Astrid Lindgren-karaktären som älskar att åka runt i högt låtande bilar? Cruisa-Maja. Vilket yrke är kannibalens favorit? Vet inte. God man. Ja, det låter så himla gott. Egentligen exakt vad det låter. God man. Ja, det är inte otydligt. Nej. Vet du vad jag är sugen på nu? God man. Ja, det här tycker jag är ett jävla kanonskämt alltså. Vad heter Finlands friskaste man så här i coronatider? Antikropp. Ja. Antikropp. Jag trodde verkligen det skulle komma någon så här antikropp i den. Vaccin i den. Antikropp. Ja, det är det. Vilka religiösa kvinnor har störst pattar? Ja, det här kan inte bli dåligt. Behovas vittnen. Hej, vad jävla uselt alltså. Du sa att det inte kunde bli dåligt. Behovas vittnen. Jag tycker det är så kul om störst papp. Den här ville kolla att vi skulle... Naughty, naughty little boys.
Det var om så att du skulle ha lättare att förstå. Okay. Vad är likheten mellan en dåligt slagen BNS och en emo? Skär sig. Alltså, så provocerad av Carl. Alltså... Ja, men, det kan vi väl inte hänga dig kvar vid. Han tyckte vi skulle säga dåligt vispad ben. Vet han om att man slår i benen? Ja, det vet jag. Vad fan, du bea, vad fan, kolla på mig. Tycker du att ditt utseende skriker i benen? Alltså, framförallt gör jag egen, så man får välja mycket smör man ska göra. Smör och dragon, eller vad fan, ja, det är det. Mm. Vad tyckte du om själva skämt? 2+. Ja, okay. Varför älskar Tina Turner att byta hål när hon har sex? Nej. Jag gillar att växla mellan 1 och 2. Det är inte sant, eller vad jag sa, kartlät. Det var inte hon som växlade. Hon satt i en bil. Ja. Vilken hästras har störst avföring? Sketlandponny. Alltså, fy fan, vad tråkigt. Sketlandponny. Ja. Har du hört om Shakiras mindre framgångsrika syster? Nej. Shakora. Tok kontraster mellan sig där. Något märkliga släkt med Daja. Den ena är världens berömdaste artist. Den andra är en tjackhora. Alltså, det här skämtet tycker jag är 5 jävla plus. Alltså. Ja, du menar det är bästa bland de bästa någonsin. Ja, jag hävdar nog det. På med säkerhetsbältet. Mm. Naughty, naughty little person. Yes, yes. Vad kallas det när man har sex med en snusande fembarnsmamma? Ettanlös. Nej. Fy fan, vad dum alltså. Det var allt för den här gången, men vi vill återigen skicka ett stort tack till spel. Då var det slut. Små snuskiga pojkar det där.